Hej, nu var jag i farten igen och idag har jag tagit mig ända till Lund från Malmö och ska träffa Sebastian som är kostymdesigner på Operafabriken det här året. Och det ska bli jättespännande. Han har sin studio här på Stenkrossen som vi ser här i bakgrunden. Och jag har förberett lite frågor, lite så, hur blir man ens kostymdesigner? Var börjar man? Och vad har han gjort tidigare? Och förhoppningsvis kunna få se lite hans arbete som han har gjort redan. Kanske får vi se någon kostym redan som ska vara med på Ödets Makt. Håller tummarna. Så det ska bli superspännande. Och ni får hänga med såklart. Jag är Sebastian Martinez Lacabara, uppväxt i Lund och är 37 år gammal och jobbar för Operafabriken. Ja, vad har du jobbat med tidigare innan du började jobba för Operafabriken? Tidigare så jag gick tillbaka till skolan i väldigt sen ålder om man säger så. Började plugga 2011 och avslutade 2016. Jag gjorde mönsterkonstruktion, design och fashion i kandidat. Och sen så gjorde jag min praktik på Malmö Opera. Och jag jobbade för dem sedan där på 6 månader. Och sen så fick jag erbjudande att jobba för Malmö Opera, eller för Operafabriken. Och här är jag just nu. Ja, min assistent är utan tröja, hon är i sport-BH. Vi bara... Ja. Står ni och jobbar så? Ja. Det är jättevarmt, det är ingen dragning. Nej, och solen bara klämmer in här. Ja. Men let's go. Och detta är vad jag, det här är en prototyp. Det ska vara en mantel till Lena. Ja, den är till Lena? Yes. Gud, vad häftig. Nu är det inte det här detta tyget hon ska använda, men det är bara prototyp för att se hur den faller och storlek och hur luvan kommer att se ut. Och, ja. Det är fint. Wow! Vad häftigt om de skulle använda det tyget istället. Nej, det kan inte, men vi hade ju en prototyp. Vad skulle du säga är din främsta drivkraft i din yrkesroll som kostymdesigner? Slutmålet. Jag kollar alltid mot slutmålet. Att komma dit i tid, i god tid. Och att det är roligt. Jag gillar det jag gör. Jag blir underhållen och gör research och sketcha och göra mönsterkonstruktion och kolla tyger och bobla idéer fram och tillbaka med regissören och projektledaren. Jag alltid skapar en harmonisk atmosfär i mitt huvud som gör mig och bara vill jag arbeta med. Mm. När insåg du att du ville jobba som kostymdesigner? Jag har alltid gillat design. Jag var ju inte kostymdesigner men stylist kan man säga som ung ålder. Jag jobbade för 2 olika dansgrupper. Och jag gjorde deras kostymer och dansscener, eller scenkläder. Men sen så var jag också intresserad av mat och dryck. Vilket jag jobbade med en bra del av mitt liv hittills. Men sen så bestämde jag mig att nej, nu ska jag gå tillbaka och fullfölja en annan dröm som jag också ville ha. Så jag gick tillbaka till skolan och nu lever jag den. Vad häftigt. Mm, tack så mycket. Var det en lång process att, för att ändå att gå från ett yrke till ett annat? Det var väl lite skrämmande och liksom man tvekar mycket och tänkte många tankar. Men i slutändan så är det väl bara att hoppa in i havet och börja simma. Sure. Bags, femme look, och headwear.
Wow, mycket. Mm. Ja. Så har man kollat igenom och tagit sig fram genom att kolla på sina moodboards. Om man lite på second hand och om man gör mönsterkonstruktion och om man tänker på design. Och dessa är regissören också fått och så vi går och tänker likadant. Så ni går igenom dem tillsammans, ja, för att ha en gemensam... Precis. Mm. Så okay. Som jag tolkar hennes vision rätt. Och hittills har jag gjort det. Är det någon av kostymerna som du tycker om extra mycket? Alltså att man liksom får ett lite mer kärlek till något speciellt plagg man gör? Ja, jag har väl... Jag har gillat mer att jobba med Karlernas dräkter, för de är mer variation. Okej. Ja, det är mer variation, mer plagg, mer lager på lager, vilket jag uppskattar. Jag tycker det är jätteroligt att lägga ihop. Okej. Men av huvudrollerna skulle jag väl nog säga Carlos och Alvaro. Hur ser de ut? Det är liksom väldigt 1930-talet, väldigt gentleman style. Kavajer och slipsar och skjortor och finbyxor och rockar och militärrockar och basker och hattar och ja, det är väldigt gentleman som är väldigt fint. Mm. Syr du allt eller hittar du saker på second både hand och så? Mm. Denna produktion har vi gjort både och. På grund av budgeten. Har man mer budget så är det... Då har man mer råd att köpa liksom fina tyger och mer tyg. Second hand är alltid en fördel. För det går att hitta. Ja. Och det är billigt. Precis, jag tänker att det blir så spännande. Det får bli lite vad det blir. Och så blir det fint av det. Precis. Ja. Oavsett om det är billigt betyder inte att det inte kommer bli bra. Absolut inte. Priset har egentligen ingen betydelse, men det var ju roligt att kunna jobba med både och. Att både skapa från scratch och att gå second hand och få inspiration. Jag har ju dessa två rockarna. De ska vara till två av huvudrollerna. Som är ju militärrockar. Och dessa detaljer ska sitta här. Ah. Är det som du har sytt? Ja. Vad är det för detaljer? Det är för att göra det lite mer maffigare, dräkten. Och det ska antingen vara till bror eller den förälskelsen som är kär tillsammans med Lena. Så dessa är deras rocker. Många designer som jag kollar upp till. Vivienne Westwood, Balmain, Christian Dior. Yeah. Vad är det de har som du ser upp till? Galna kreationen. Galna? Ja. Är det galet med färg? Med eller? Färg, med detaljer, med teknik och Marc Jacobs också. Ja, de går full out. Mm. Inga hinder. Häftigt. Ja, det är jätteroligt att det finns sådana människor som man kan titta upp till. Mm, mm. Har du något bra tips? Till personer som är intresserade att bli kostymdesigner som inte riktigt har vågat ta det där sista steget än? Bara gå för det. Gå din dröm. Se till att hitta utbildningar som passar dig. Ha bra förebilder. Göra mycket research. Och tillåta sig vara kreativ. Och jag vet att det kan vara svårt ibland för man kan tveka på sig. Men det är någonting man ska lära sig och bara putta iväg. Och bara tillåta sin hjärna och sitt hjärta fullfölja jobbet. Fint. Våga. Ja, precis. Våga.
inga hinder. Full out. Verkligen. och nu är det ju första uppsättningen du är med i Operafabriken. Yes. Men jag tänkte om du redan kanske har skapat ett bästa minne från Operafabriken. Under arbetstid, ja, har jag fått många roliga minnen. Ja, det har jag. Har du nu har vi inte haft premiär ännu, så det kommer också vara ett minne. Mm. Ett fint minne. Vad ser du fram emot mest med premiären och sommarens föreställning? Att se allting komma tillsammans. Att se mina kreationer och på scen. Med ljud och ljus och sång. Och få se publiken uppskatta det man har gjort.